Fredag 5 juli. Dags för storstädning. Innan det blir dags att tänka på flytspackling av golvet. Det finns nämligen en del nivåskillnader i det här gamla betonggolvet. Jag ska bara nämna att jag räknar alltså med att flytspackla större delen av det lilla utrymmet. Inte det stora. En viss ojämnhet, det kommer jag att tolerera. Golvet är lod i mitten. Både kors och tvärs. Och då får jag en bra utgångspunkt just där. Sista momentet i golvrengöringen är att ta bort lim och mattresterna från betongen. Det är ju helt uteslutet att kapsla in organiskt material på betongen under ett nytt golv. Det är ju till att be om problem. Då kan man lika bra ta snabbtåget till Mögelköping. Så skyddsmask på. Nu är golvet rengjort. Så gott det går, och nu är det dags att prima. Nu ska jag blanda till 1-3 på betonggolv. Sådär, då var det klart. Jag har primat hela golvet. Även om jag inte tänker flytspackla alla ytor så känns det fräschast så. Ett litet parti längst upp har jag släppt, och det där hygienutrymmet kommer att vara. Jag kommer att ta mig an det på ett lite annorlunda sätt. Sådär, nu är de värsta ojämnheterna fixade. Jag ser nu att jag skulle nästan ha behövt en säck till. I väntan på att det ska bli vardag, då man åter kan köpa flytspackel, så håller jag på att förbereda den här dörren med 6 glasrutor som ska vara inne i det lilla utrymmet och utgöra dörr in till den lilla toaletten. Det finns ju inget fönster i det utrymmet, så då kommer den här dörren att kunna släppa in ljuset. Och så får man sätta frostade glas i den. Jag tog bort färgen på den för flera år sedan. Och det jag har gjort nu är att jag har bandslipat den. Och jag ska nu rensa profilerna. Och när det är klart så ska den grundmålas.
Det finns dock ett litet problem med den här dörren ska jag nämna, och det är att den saknar karm. Så att jag får bygga en egen karm också. Det har nu gått ett par dagar sedan jag flytspacklade golvet. Och idag har jag varit på det igen. Och det gick inte åt en säck som jag först tänkte mig, utan det gick åt 3 säckar till. Men nu är golvet jättefint och helt i våg. Och när det här är torrt så ska det läggas på en fuktskyddsmatta. Och därefter golvspån 22 mm tjockt. Men medan jag väntar på att flytspacklet torkar så ska jag titta närmare på det där lilla röret som jag har nämnt tidigare. Det har uppenbarligen varit någon slags avlopp från tiden då det här var ett hönshus. Jag har mätt och det är 62 cm in. Typ där ungefär. Jag har ingen aning om hur tjock betongen är. Eller vad den är gjuten på. Om det ligger en sandbädd eller sten eller om det finns armering. Jag kan säga att det var länge sedan jag gjorde något så här tråkigt. Jag har kommit lite mer än 10 cm ner och det kommer fortfarande betong. Men ingen armering som väl är. Men eftersom det här var så otroligt trist att hålla på med så slutar jag för idag och går och gör någonting annat. Det här får jag ta etappvis. Lite då, lite då. Jag har nu också gjutit klart där garderoben kommer att stå. Det måste vara samma golvnivå som övriga huset. Och det är dags att börja lägga på fuktskyddsmattan. Men först ska det städas igen. Jag har några bitar sparad fiberduk som jag tänker lägga under fuktisolermattan. Sprida ut de här. Och det är för att minska risken för klapperljud när man går på det här golvet sen. Det bästa hade ju varit naturligtvis en hel täckande fiberduk. Men nu har jag inte det, utan jag använder de här bitarna som finns och hoppas på att det kommer att bli bra. Dags att lägga golvspån. Då är golvspånet snart lagt. Några bitar till, sen är det klart. Sådär, då var det hoppysslat det sista och nu är spångolvet lagt. Och limmet, det tog också slut till sista droppen. Jag gjorde plötsligt en upptäckt och det är att slaglisten till fönstret, den är ju inte riktigt tät mot karmsidostycket. Så att jag får nog åtgärda det också nu medan jag ändå är igång. Jag tror att det enklaste är att limma fast det faktiskt. Och sen hamra in det på nytt så man pressar in limmet riktigt. Sådär. Det ska alltså inte finnas några okontrollerade luftflöden i det här huset, utan det är jag som bestämmer var luften ska komma in och var luften ska gå ut. Så det här tror jag blir en bra lösning. Det sista jag gör idag det är att jag ska ställa in en fuktslukare i huset. Sådär.